Yes! Nu ut igen. Oh, och det blåser. Och det är kallt. Men, och det gör ont som fan. Men det är kul. Oh. Och en teknik som jag kom på mig själv när jag fick lite håll. Det är att antingen ta upp en sten eller klämma upp handen. Och bara det kan hjälpa. Man får fokuset på handen. Plus även att man brukar andas. Så man får ut magen. Och inte spänner den hela tiden. Det kan hjälpa, jag vet inte varför. Det är någonting som kanske hjälper er också. Tredje dagen idag. En dags vilorum. Det blir bara mer och mer vår. Men det är gött. Så vi hörs. Ta hand om er. Kom ut. Spring ut ner. Det tar bara några veckor innan fötterna inte gör ont längre. Sluta blöda. Ha det bra.